Då säger vi grattis till årets hedgefond 2021, Pio Nilsson Idea. Grattis! Tack så mycket! Vi börjar då. Hedgefond är ett brett begrepp som innefattar en mängd olika typer av fonder. Vad kännetecknar Pio Nilsson Idea skulle du säga? Ja, Pio Nilsson Idea är en fond där vi jobbar väldigt mycket med allokering mot aktiemarknaden och vår nettoexponering kan variera ganska mycket upp och ner, och ser man under de senaste 2 åren har den varierat mellan 20-80% mot aktiemarknaden. Sen är aktieurval också centralt för hur vi skapar avkastning i fonden, och kan man ju se under det här gångna året 2021 att många av våra största innehav har bidragit positivt till avkastningen i fonden. Det skulle vara lite intressant att höra om några av era blankningspositioner och varför dessa bolag är blankade. Ja, om man ser just under det här gångna året har blankningar i enskilda aktier varit väldigt små, utan vi har snarare jobbat med derivatpositioner på index, dels terminer men framförallt köpta säljoptioner som fungerar som en försäkring egentligen mot större nedgångar. Då. Om vi blickar ut över 2022, finns det något som skulle vilja göra att ni blir mer defensiva eller ökar på andelen korta positioner i fonden? Ja, det finns ju alltid många risker, men en risk är väl om man börjar se att marginalerna som bolagen rapporterar är svagare än vad marknaden har förväntat sig. Och här finns det ju risker kopplat till den här höga inflationen som vi ser just nu. Det är ju priser på allt från frakt till halvledare och olika råvaror som har stuckit iväg nu. Det blir väldigt intressant att se hur bolagen klarar av att kompensera sig för de här prisuppgångarna som har varit. Och det är väl en faktor. Jag tror det där kan även påverka konsumenten, och det är också viktigt att se hur det slår mot deras vilja och förmåga att spendera pengar under året. En ytterligare faktor är ju även om man nu går mot ett eventuellt slut på pandemin, vad får det för konsekvenser på förskjutning av konsumtion som har varit väldigt inriktad på varor nu, som kommer skifta över till tjänster sannolikt då. Och vilket av era långa innehav skulle du vilja lyfta fram och varför? Ja, om man ser den största långpositionen i fonden är Novo Nordisk. Den hade en stark utveckling under 2021, även om det mattades lite grann under slutet av året och de hade produktionsproblem i delar av sin produktion. Men en viktig förklaringsfaktor till den starka utvecklingen för Novo Nordisk under förra året är deras framgångsrika satsning på preparat mot fetma. Och det här är en marknad som är precis i liksom början av sin kommersialisering kan man säga, och Novo Nordisk har en marknadsledande position inom den här marknaden och har flera väldigt intressanta produkter som de inte ens har lanserat än. Bra, tack för det, och återigen stort grattis årets hedgefond 2021. Tack så mycket.